Jag avvaktar lite grann och jagar på för mycket här på bollen och gör mitt eget race tills jag vet hur han kör. Oh my god. Oh my god. Hur fan, jag räddar den typ. Eller något, jag vet inte. Fan, vad är klockan på den där? 1.40 typ. Pinchar den, sorry. Ha ha ha!